Ja, stort tack för möjligheten att komma hit och prata lite hållbart betongbyggande. Jag kan väl säga det att den här föreläsningen som jag håller här nu, den designar jag egentligen för LFM30 som är ett initiativ i Malmö, lokal färdplan Malmö 2030. Och där var egentligen kundgruppen, eller vad vi ska säga, icke-tekniker. Så att alltihopa är upplagt på ett lite mer, vad ska vi säga, konceptuellt sätt, eller så att man förstår problematiken på ett lite mer lättfattligt vis. Jag hoppas att även ni tekniker där ute kan ha ut någonting av det här. Martin Fröderberg heter jag som sagt och har jobbat som konstruktör i ett 20-tal år. Driver idag en avdelning i Lund på Tyrens som vi kallar byggnadskonstruktion tidigare skede. Där vi jobbar som rådgivare kan man säga i tidigare skede. Vi har identifierat att det finns ett behov av det och de här två åren som vi har hållit på har vi sett att det är så. Och hållbarhetsfrågorna är någonting som har varit centralt egentligen under hela tiden och det är rätt så naturligt egentligen att om man ska få in hållbarhet på riktigt har vi ju identifierat att det behöver man tänka på det redan från början. Man kan säga, jag har också en bakgrund med forskning, kanske några som känner till, och det är egentligen konstruktören ur ett beteende vetenskapligt hänseende. Och det är faktiskt också relevant i det här sammanhanget eftersom mycket av det vi pratar om här nu, det handlar om att minska mängden material med resursnålt och så vidare. Och samtidigt så vet vi att vi har många pressade och stressade konstruktörer där ute som egentligen inte vill minska mängden material, utan då går man egentligen mot det som är vår käpphäst, att vi vill bygga säkert och tryggt. Va? Så att för att kunna åstadkomma riktig förändring så måste vi nog borra även i den frågan lite grann. Jag kommer inte in på det här idag mycket mer än så, men jag tycker det är någonting viktigt att ha med sig. Så att jag ska bara säga för min PowerPoint fungerar här. Ja, förbyter inte den bild. Jo, så. Ja, för att på något vis så behöver vi förändra sättet vi bygger på. Vi har varit inne på det flera gånger här under dagen, olika sätt som vi kan göra det här på. Och i det här sammanhanget så ser jag tre sätt att göra det. Det är nummer ett kanske, mest drastiska, det är att byta ut betongen mot andra material. Sen kan vi även minska mängden betong och sen kan vi, som vi också har hört, minska mängden cement. Och för att kunna göra det på ett säkert och bra sätt, vad innebär då det? Ja, jag tänker att vi måste förstå betongen på ett mer grundläggande sätt och ta ett steg tillbaks och förstå hur betongen fyller sin funktion i vårt projekt. Och då, mina tre käpphästar är att fokusera på principer snarare än regler, helhet snarare än detaljer och enkelhet snarare än komplexitet. Och förhoppas jag ska kunna exemplifiera det lite grann här när vi går vidare. För att helt centralt för mig, om jag ska göra en förändring till det trygga, väl invanda sättet som vi bygger på och konstruerar våra byggnader, så måste jag förstå betongen i det här fallet på ett konceptuellt sätt. Varför använder jag betongen i första hand? För att det är lätt att tro att det är bara att tänka att betong är ett väldigt starkt material, men Vi använder det, jag som konstruktör använder det på så många andra sätt i min vardag. Som jag har skrivit här, den är brandisolerande, värmelagrande, formbar, stark, tung, prefabricerbar och beständig. Och alla de här egenskaperna använder jag ju på olika sätt för att hitta bästa lösning.
Kanske ska förklara den där handen med legostacken. Det var så där jag fick lära mig en gång att armerad betong fungerar. Det är som att sätta en bit tejp på lego så har man en bra konceptuell bild av det. Och jag tror rätt mycket på det, att förstå. Ska vi göra förändringar så måste vi också förstå hur materialet fungerar. Går vi vidare. Det jag gjorde var att ta ett exempel från min vardag. Tog ett bostadshus, i det här fallet i tre våningar. Tänkt att byggas i betong. Men börjar man då titta på den här byggnaden som är ganska straightforward. Jag brukar säga att man kan rita den i sömnen. För att det är så mycket som är standard och återkommande från projekt till projekt. För det brukar bli 25 cm bjälklag. Det brukar bli ungefär 20 cm väggar. Källarutväggarna kanske varierar lite grann. Och sen så får vi en jämntjock bottenplatta under det. Det är så väldigt många projekt tenderar att landa i. Och tittar jag på det så är det väldigt lite som är konstruktivt knutet utav det egentligen, eller drivet. För att mycket av betongen är där av akustiska skäl. Bjälklag och väggar får den här dimensionen för att klara akustiken. Källarutterväggarna, ja, där gör betongen mest bara bära. Den håller emot jordtrycket och så vidare. Och även givetvis bära fasadpelarna. Och den jämntjocka bottenplattan, det är inte jag som har valt den, utan det är ofta entreprenören som driver fram det. Det är ett mer rationellt sätt att bygga på. Och det måste vi också ha med oss här när vi vill göra förändring. Så vad skulle man då kunna tänka sig att man kan göra åt det här? Jag lekte med tanken. Jag pratar inte CO2 eller så, utan jag tittar bara precis hur mycket betong kan vi spara. I det här fallet så tänker jag mig att man skulle kunna byta ut de här bjälklagen mot kanske 16-18 cm betong istället. Då får vi problem med akustiken och det måste vi lösa på något annat sätt. Men eftersom det är massan vi behöver åt i det här fallet, det är den egenskapen hos betongen som är viktig. Då skulle vi kunna ersätta den massan med en tung fyllning istället, till exempel sand eller något annat material. Innerväggarna skulle vi kunna byta mot lätta och ersätta med en pelarstom istället eventuellt. Källarutterväggarna, ja, där vill jag nu hålla kvar min betongvägg. Den vill jag inte göra för mycket åverkan på. Men vi skulle kunna tänka oss att vota bottenplattan. Och på så sätt spara ganska mycket betong. Och i det här fallet så fick jag ner mängden betong med 70%. Och sen kan vi gå vidare med det och titta på VCT-tal och vi kan jobba ytterligare med det. Men jag tycker det är ändå ett intressant sätt att se på det här. Där vi, för att frångå den lite grann slentrianmässiga designen som vi har, eller förhållningssättet som vi har när vi designar bostäder. Och sen kan man gå ett steg vidare. Jag sa ju det inledningsvis att vi kan ju byta ut betongen mot ett annat material. Och så kikar jag här på att man skulle kunna byta ut hela överstommen egentligen mot en trälösning istället. Och det är fullt möjligt. Men jag kommer till det. Där är vissa grejer som vi måste tänka på då om man väljer det spåret. Fortfarande vill jag inte byta ut betongen i källarkonstruktionen här. Även om det finns lite halvgalna idéer kring hur man kan göra sånt. Jag vill ändå hålla kvar det. Det känns som en hållbar lösning helt enkelt. För att det är mer än bara CO2 i det här, utan det är livs- eller beständighet och andra bitar som vi måste bejaka och bevaka.
Och här fick jag då ner mängden med betong med 220%. Siffrorna är ju, det är ju från projekt till projekt, va? Men det får visa på hur mycket man faktiskt kan påverka om man gör de här aktiva valen. Men det här är faktiskt ett exempel från min vardag, som jag säger. Och man försökte göra detta, att byta ut överbyggnaden mot en trästomme i ett projekt. Och det visar sig att den grundvattennivå var väldigt hög på den här tomten. Man kunde inte pumpa den, vi kunde inte ha överloppsskydd, leda in vattnet i källaren, för det var teknikfunktioner. Och det slutade med var att vi var tvungna att öka bottenplattan till 80 cm. Bara precis för att hålla nere byggnaden, för att den inte skulle flyta upp till följd av vattentrycket. Och då tycker jag att man har... Och ändå så höll man fast vid det här. Alltså, vi tekniker, vi vet ju att betongen som vi placerar nere i backen på det här viset under vatten, den väger ju dessutom bara hälften så mycket ungefär som betongen ovan mark. Så att vi behöver i princip pumpa in dubbelt så mycket betong under vatten som över för att balansera den här lasten. Man bet sig i svansen här lite grann. Och samma problem ser vi ju när man bygger på höjden. Jag har ingenting mot höga träbyggnader som sådant, men det kommer till en gräns där det börjar bli olämpligt. Det helt enkelt blir för lätta konstruktioner, och vi måste ha så mycket mothållande vikt i form av betong. Eller andra lösningar utvis. Vi kan ju förankra det med bergstagen och så här också. Men det blir lite för mycket krystade lösningar, kan man säga. Så att det var det jag ville få lyfta på med det här resonemanget. Och sen vill jag också med den här bilden, vi är inne på det här med VCT-tal, den sista punkten som jag har på den här sliden, att få arkitekter och byggherrar att förstå det, att ska vi göra någonting med det, så behöver vi kanske också, det är inte bara att höja VCT-talet, utan med allt vad det innebär med förlängda torktider och så vidare, utan jag har försökt introducera tanken att ja, men vi kanske kan hitta lösningar där vi tillåter att betongen är fuktigare när vi flyttar in i huset än vad vi normalt sett, vi vill ner till 85% eller vad det nu är för att lägga täta skikt på. Om vi jobbar med andra ytmaterial, så kanske vi kan tillåta oss att ha en högre fuktighet i konstruktionen. Det här är ett resonemang egentligen för att börja vända på koncepten och säga okej, så att vi från tekniksidan inte slår knut på oss själva att bygga exakt så som vi alltid har gjort med mindre CO2, utan vi kan nog på ett större sätt förändra sättet som vi bygger på och på så vis totalt sett få effektivare lösningar. Ja, det är det som driver mig. Jag tycker det är väldigt intressant att titta på olika sådana här lösningar. Jag brukar använda den här lätt narcissistiska bilden för att exemplifiera hur jag ser designprocessen. Jag tycker det är väldigt viktigt att man har med alla de här frågorna redan i det tidiga skedet, i programhandlingsskedet, som jag exemplifierar med den här pixelerade bilden. För jag ser det som att när vi jobbar i ett projekt så trattar vi ner det mer och mer mot den detaljerade lösningen till höger, eller den bygghandlingen och den byggda byggnaden. Och får vi inte med oss de här tankarna redan från början, utan vi går snett redan där, så riskerar vi att hamna snett också i slutändan. Sakerna är på plats, men de sitter liksom inte riktigt på så som man skulle önska. Så att med det här
tackar jag för mig helt enkelt och hoppas att det har väckt lite tankar. Någon har kanske blivit irriterad, någon har blivit glad. Jag vill få folk att tänka, det är min ambition åtminstone. Tack för mig.